Välkommen att fira högmässa idag på andra advent. Dagens tema är Guds rike är nära. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio eller digital sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsningar och de finns på sidan 1269-1270 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till julänglarna. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången vid mässans slut. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande ett coronavirus i samhället. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken när ni går. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på motstående axel som ett tecken till prästen och så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Guds rike är nära, är denna söndagens rubrik. Texterna handlar lite grann som domsöndagens texter om Kristi återkomst, och de beskriver med olika bilder hur det kan se ut i Guds rike. Den lame ska hoppas som en hjort, och den stumme ska brista ut i jubel. I dagens psaltarpsalm får vi höra att Guds rike är där godhet och trofasthet möts, och där fred och rättvisa omfamnar varandra. Det är väl så vi vill ha det, eller hur? Låt ditt rike komma, så ber vi varje gudstjänst när vi ber Herrens bön. Ja Gud, låt ditt rike komma, gör att världen mår bättre, för så tror ju vi att det blir i ditt rike. Du skapade ju paradiset en gång, Gud, så låt ditt rike komma. Texterna idag manar oss till att vara tålmodiga. Var tåliga tills Herren kommer vi att läsa i episteltexten idag. Det där med att visa tålamod, att man ska vänta, att man ska hålla ut en coronaväg till, det tar på oss alla. Och jag erkänner det. Jag förstår nog alla som känner mera att Guds rike, den kan inte vara nära, utan den känns som långt borta just nu. Men idag så får vi också höra om ett litet senapskorn, ett litet frö av hopp, som när det planteras växer till ett stort träd som ger plats till nytt liv. Så låt oss nu vända oss till vår Herre med detta lilla frö i vårt hjärta och be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig.
Och så låt oss be dagens bön. Frälsningens Gud, öppna ditt rike för oss. Gör oss frimodiga och vaksamma i bön och väntan till dess du kommer. Du som är rättfärdig och barmhärtig. I vår Jesu Kristi Herres namn. Amen. Låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. Jesus verkade under 700-talet före Kristus. När Jesaja verkade under 700-talet före Kristus, när Assyriens utbredning och makt överskuggade Israel. Därför är många av hans profetior varningsord till Israels och Judas kungar. Men här återfinns också ord av tröst till folket. Vi finner en sådan trösterik text i Jesaja 35:1-10. Öknen och ödemarken ska jubla. Det förtorkade landet glädjas och blomma. Som en äng med liljor ska öknen blomma. Den ska glädjas och fröjda sig. Libanons glans ska skänkas den. Karmels och Sharons härlighet. Och folken får skåda Herrens glans, vår Guds härlighet. Ge styrka åt kraftlösa armar, stadga åt skälvande knän. Säg till de förskrämda, fatta mod, var inte rädda. Ser Gud är här. Hämnden kommer, Guds vedergällning. Han kommer själv för att rädda er. Då ska din blindas ögon öppnas och de dövas öron höra. Då ska den lame hoppa som en hjort och den stumme brista ut i jubel. Vatten bryter fram i öknen, bäckar i ödemarken. Förbränt land ska bli till sjö, törstande mark till källsprång. Där nu schakalerna ligger och vilar ska säv och papyrusgräs växa. Där ska gå en banad väg, den ska kallas den heliga vägen. Ingen oren får beträda den. Där finns inga lejon, där kommer inga rovdjur. Men de återfösta vandrar där, det som Herren friköpt väntar åter. De kommer till Sion med jubel, krönta med evig glädje. Fröjd och glädje följer dem, sorg och suckan flyr. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Introduktionen till dagens episteltext lyder: Guds rike är nära, men ännu inte här i full kraft. Jakob uppmuntrar oss att vara tålmodiga mitt i vår förväntan och längtan. Vi läser dagens episteltext ur Jakobsbrevet kapitel 5, verserna 7-11. Var tålmodiga tills Herren kommer. Jordbrukaren ser fram mot att jorden ska ge sin dyrbara skörd och väntar tåligt på höstregn och vårregn. Ha tålamod ni också och visa fasthet, till Herrens ankomst är nära. Klaga inte på varandra, bröder, så blir ni inte dömda. Domaren står utanför dörren. Ta profeterna som talat i Herrens namn till ert föredöme i att lida och visa tålamod. Ja, vi prisar de saliga som håller ut. Ni har hört om Jobs uthållighet och ni har sett hur Herren lät det sluta. Ty Herren är rik på medlidande
och barmhärtighet. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Så öppna dig hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Matteus evangeliets 13 kapitel, verserna 31-34. Jesus lät dem höra en annan liknelse. Himmelriket är som ett senapskorn som en man sår i sin åker. Det är det minsta av alla frön, men när den har växt upp är det större än alla örter och blir till ett träd, så att himlens fåglar kommer att bygga bo bland grenarna. Han använde också en annan liknelse. Himmelriket är som en surdeg som en kvinna arbetar in i 3 mått mjöl. Till slut blir allt sammans surat. Allt detta sade Jesus till folket i liknelser, och han talade enbart i liknelser till dem. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
I denna delen av Matteus evangeliet som vår text står med hittar man flera olika liknelser som Jesus använder för att beskriva Guds rike. Han beskriver hur det kan se ut vid hans återkomst. Himmelriket är som en skatt gömt i åkern, eller som en dyrbar pärla, eller som ett fiskenät där man får fisk av alla möjliga olika slag i. Budskapet som genomsyrar alla liknelser är: Herren kommer, han är på väg. I vårt fall idag är det himmelriket som är lik ett litet senapskorn som växer till ett stort träd. Eller som en liten mängd surdeg som genomsyrar mycket deg. 3 mått mjöl, det är ungefär 36 liter. Det blir till slut en stor mängd bröd. Att det kan bli något stort utav något väldigt, väldigt litet, det tror jag, det har vi verkligen lärt oss under de senaste 2 åren. Och i förhållande till allt som händer i världen just nu kan vi kanske känna oss som just ett litet senapskorn. Vi kan känna oss väldigt liten. Liten och maktlös gentemot det vi står inför och som vi inte kan påverka. Och det är ju inte bara detta virus eller klimatförändringarna, utan det är ju också en hel del annat som påverkar oss och som kan göra att vi kan känna oss förminskade och odugliga. Ett exempel kan ju vara alla dessa bilder och berättelser på nätet i de sociala medier som visar på hur någon annan hinner med allt. Med jobbet, med fina resor, med matlagning på högsta nivå, med ett aktivt familjeliv och med det kulturella förstås. För man har ju sett senaste dokumentären om kaffetillverkningen i Sydamerika och har läst boken av senaste Nobelpristagaren i litteratur. Plus att man har biljetter till operan nästa helg och man ska även vara med hockeymatcher med barnen under hela helgen. Och sen är julklapparna, de är redan inköpta och ligger färdiga, inslagna i ljusbrun inslagspapper med gröna julgranar som man själv har stämplat på en hel kväll. Med en egen stämpel förstås, gjort av en potatis, för det är ju miljövänligt. Förlåt, jag överdriver ju lite nu. Och det var kanske mycket mer extremt innan pandemin. Men jag tycker trycket som kommer via de sociala medierna, det finns ju mycket allvar i det. Jag har ju inget emot eget tillverkande inslagspapper förstås. Men det är många som blickar förtvivlade på sitt liv som man tror inte är lika perfekt. Och när man tänker på det som händer på nätet, när det framförs ett kroppsideal som egentligen är helt ohälsosamt, men gör att många unga och framförallt unga tjejer känner sig utanför och obekväma i sina kroppar. Det finns mera att lägga till här. Vi människor har en tendens att jämföra oss. Vi ser inte det som är bra med oss, utan vi stirrar oss ofta blinda på det som vi brister i, eller det som vi inte har eller uppnår. Det som inte är lika bra som hos någon annan kanske. Vi jämför oss och tänker, jag är inte lika fin som hen, eller inte lika smal, eller inte lika stark, inte lika smart, inte lika bra på matte eller matlagningen, eller inte en lika bra förälder eller vän, granne, arbetskamrat eller vad det nu kan vara. Och det är då man tappar självförtroendet och mår dåligt. Man kanske tänker också att man inte har en lika stor tro som en annan, eftersom man inte riktigt förstår vad det handlar om alla gånger i kyrkan. Eller för att man tror att man går för sällan,
på någon gudstjänst. Men i berättelsen om det lilla sinapskornet, som till och med är det minsta av alla frön enligt berättelsen, så ser inte Jesus på kornets storlek, utan han ser på det som kan bli utav det. Han ser på det som växer ur det. Jesus ser inte på det som vi tycker är liten och otillräckligt. Han bedömer inte hur stort eller liten vår tro är, utan han ser potentialen i oss. Han säger, det finns mera i dig än du tror. Det finns en gömd skatt i dig och det glittrar en glänsande pärla i dig. Sluta jämföra dig med andra, utan lita på dig att det finns något i dig. Och detta underbara som finns i dig, det kommer att bli till något. Det kommer att växa. För du är värdefull för Gud och älskad för din egen skull. Oavsett hur du ser ut, eller om du kan visa upp dina framgångar på jobbet, oberoende på dina pengar, din matlagning och oavsett om andra tittar upp till dig. Du är värdefull och älskad av Gud för just den du är. Gud tror på dig och i detta kan du växa. Växa till ett träd med många grenar som ger plats för nytt liv, för fåglar som bygger sina bon där. För Gud har skapat dig och gett dig gåvor som just du kanske inte har upptäckt än. Men om du tillåter dig själv att växa i Guds kärlek, då blir det även för andra som så att himmelriket redan finns. Det finns redan bland oss. Herren kommer, han är på väg. Det har börjat växa. Guds rike är redan här. Det är inte fullbordat än, men det har börjat växa. Jag vet själv hur svårt det är att förstå det, om man överhuvudtaget kan förstå det. Jag vet hur svårt det är att tro på det. Men med varje ljus som vi nu tänder i adventsljusstaken skingras mörkret lite mer. Och vi anar kanske en glänsande pärla eller en gömd skatt någonstans. Guds rike växer lite undanskymt. Kanske långsamt kan vi tycka, men det växer och vi kan erfara dess verklighet. Kanske inte i de stora händelserna, men i det lilla. I vardagen, i ett leende, en klapp på axeln eller i en vänlig blick. Hoppets låga kan vara en liten låga, men den ger ljus och värme. Och ljuset lyser i mörkret, och mörkret har inte övervunnit det. Amen. Och så låt oss stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinat under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger psalm 423.
Och så låt oss be våra kyrkans förbön. Herre, du lät din son komma till oss som ett barn, och en dag ska han komma åter i härlighet. Hjälp oss att vara redo för mötet med dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för allt vackert du skapar i världen, Gud. Du är källan till allt som är gott och till allt som gör livet rikt. Vi ber för alla som inte orkar eller inte kan se hur mycket gott du gör. Låt hoppet om livsmod och glädje växa. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. I din kyrka och församling får vi leva. Hjälp oss att bygga i en gemenskap där du alltid är mitt ibland oss. Om något får oss att glömma dig, påminn oss då om att livet och glädjen kommer från dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer till dig med våra egna liv, med alla våra olikheter och egenheter. Med vår längtan efter dig och med allt som får oss att glömma dig. Gud, hos dig finns helhet och stillhet när livet är splittrat. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som har blivit döpta i vår församling. Ashurina, Isabel och Ebba. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Eje bror Eina Andersson, i en ålder av 89 år, 5 månader och 14 dagar. Willy Lennart Bäckstrand, i en ålder av 84 år, 1 månad och 9 dagar. Ernst Gustaf Eriksson, i en ålder av 92 år, 11 månader och 24 dagar. Nils Runo Emil Gerd, i en ålder av 83 år. Sven Gustaf Erland Hagström, i en ålder av 81 år, 11 månader och 29 dagar. Anita Inger Margareta Hallqvist, i en ålder av 79 år, 8 månader och 16 dagar. Lars Olof Holger Hastö, i en ålder av 75 år, 7 månader och 28 dagar. Bengt Lennart Hedman, i en ålder av 85 år, 5 månader och 18 dagar. Margit Hillevi Heldin, i en ålder av 90 år, 1 månad och 22 dagar. Margit Anna-Lisa Jansson, i en ålder av 92 år, 9 månader och 20 dagar. Stig Ragnar Lennart Johansson, i en ålder av 82 år, 1 månad och 30 dagar. Lars Evert Jägersand, i en ålder av 85 år, 10 månader och 3 dagar. Oskar Lennart Nilsson, i en ålder av 86 år och 24 dagar. Inga Oline Stolbom, i en ålder av 95 år, 4 månader och 9 dagar. Och Ann-Marie Öster, i en ålder av 74 år, 9 månader och 25 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem.
Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut. Om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Och vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor och församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borg och gemenskapen. Idag särskilt för kyrkan i England, Chester Stift, biskop Keith Sinclair, och för den evangelisk-lutherska kyrkan i Finland, Kuopio Stift, biskop Jari Jolkonen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad var det du som låter ditt rike växa mitt ibland oss. En dag ska du synligt regera i evighet. I Jesu namn. Amen. Come here.
Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrått tog han ett bröd, tackade, bröt och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Kom, nu är allt till rätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Låt oss tacka och be. Kristus, du kommer till din kyrka, till var och en av oss. Tack för att vi får möta dig i bröd och vin och för att vi får vara hoppets tecken i världen. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.